Du lyssnar på Chris Tepidi Swedish Hockey Talk senast ni hett. Alexis Lafranière skrev på ett 7-årigt kontrakt på 52,15 miljoner dollar med New York Rangers idag. Kontraktet som har ett genomsnittligt årligt värde på 7,45 miljoner dollar börjar nästa säsongen. Den 23-årige forwarden som har 7 poäng, 4 mål, 3 assist på 7 matcher den här säsongen är inne på den sista säsongen av ett 2-årskontrakt som han skrev på den 23 augusti 2023. Lafrenière kommer efter en karriärhög 57 poäng, 28 mål, 29 assist förra säsongen och hade 14 poäng, 8 mål, 6 assist på 16 Stanley Cup-slutspelmatcher för att hjälpa New York att nå finalen i Eastern konferensen. Det första valet i 2020 års NHL-draft, Lafrenière har 155 poäng, 79 mål, 76 assist på 305 matcher under den vanliga säsongen och 23 poäng, 10 mål, 13 assist på 43 slutspelsmatcher. Så jag tänker att det här är en bra nyhet från New York Rangers. Jag älskar Alexis Lafrenière, så jag är glad att han skrev på 7 år för New York Rangers. Vad tycker du? Är du glad om Alexis Lafrenière? Låt mig veta i kommentarerna ner eller omröstning i beskrivningen. Den här videon går ut till mina tittare i New York City, New York, USA.